vad är det som händer idag? Det är folkmusikfest på Hallandsgården. Det är vi som driver kaféet, jag och Victoria, med ekologisk inriktning nu för tiden. Och försöker att utgå ifrån det närproducerade. Försöker ha någonting för alla, veganer och glutenintoleranta. Våfflan är ju klassisk, den har alltid funnits och den kommer alltid att finnas. Det är ganska stort här. Ja, perfekt miljö för barnfamiljer. Man kan låta barnen springa fritt. Vilka är det som spelar? Ja, nu har vi folkmusikfest 2015 här på Hallandsgården och just nu så är det Hallandsfolk som håller på att spela en ungdomskurs som presenterar sin verksamhet. Det är en av de inslagen vi har här. Vi har haft precis Nicola Melocchi och Mirwais Fedal. Två musiker som har spelat klassisk, indisk, gammaldags flöjt och tablamusik. Och vad kan man kolla schemat? Ja, det ligger på vår hemsida, bland annat på hallandskonstmuseum.se.